du glad pojk? Är du glad pojk? Vad gör du? Ja, vad gör du? Ja, vad gör du för någonting? Ja, är du lite glad? Jag visste att pappa att du är glad på dagarna hemma hos mamma. Jag visste att du är glad. Ja. Är du inte glad? Är du glad, Emil? Oj, bajs. Kom det där? Är äckligt. Är äckligt. Nej, det var jättekul. Går det skönt? Är det skönt?